Let's go, boys. There is free Right, win, there is sanya. free win. There is nothing. Ja, tunne kanske. Jävla tunn. Oh, det är oh, jag failar. Nice. Jag failar så under den. Fan vad jag failar. Jag missklickade min E så jag flög fram på honom med min Q. Tunna, gratis kul. Kosan ständigt. Vad fan händer här? Shaggy har inte sett jag. Han dör. Låt mig lasita lite. Hey! Fuck you, brother. One bur. That was nice. Fick inte ens assist för han. Hur sad man. Ja, vilken laser jag gick in och drog. För Shaggy var puss. Men lappan dasse. Där har vi det, sprunge. Kosan ska in. Fan, nu smälter. Fan vad... Okej. Åh, fisken ska in. Ser ju så ut. Kuken av. Det är en nazist av allt det förarbetet jag gjorde. Nice. Så nice. Bra lag alltså. Så går han bara klina upp nu så inte jag får assist. Mm. Vad svin.
med mitt lag. Vårt team. Var är min lag? Var är mitt lag? Where team is at? Smälla upp en mälla, skit i lugn. Nice. Åh, jag kommer! Jag kommer på. Han stackar Q. Vem fan stackar Q på mig? Åh, Q. Det var det sämsta man kan göra, stackar Q på mig. Vad fan är frågan? Vad fan? Vad är vår damage? Du har det. Vad är mitt lag? I believe in you. Dustle. Where is team? Where is team? Fuck you. Where is team? Where is actual team? Kameri. Den är inte jag i närheten. Oh. Den här hitboxen på Jinx-skiten alltså. Rusta lite ut. Vad är min support? Ja, ja. Vad är min nivär? Ja, ja. Sitter jag fast till dem?
de ska på mig. Det är de då, Ville. Jag kan inte komma i fatt någon. Jag är så jävla slöad alltså. Jag gör ingen damage alltså. Alla är så jävla snabba, jag kommer inte i fatt någon alltså. De ignorerar mig då. Jag fick inte ens, jag hade inte Daisy än, så jag kunde inte slänga ut den. Du är sad. Felt sad, man. Mm. Nu börjar hon smälla här. Oh shit. Dodade. Åh, nu kommer det snöboll. Där har vi det. Ja, han ska ha mig. Att wanta är på någon. Åh, som folk. Jag ses. Jag väntar på lite guld. Platonet. Aha. Surrender. Att surrender ett grej. Åh jävla mycket däng fick de inte.